kommer med tipsmästaren. Titta vad är här. Och Paulite och Joel har vapen. Det var agit. Jag wastear ju alla mina cash på att köpa en. Ja, bara get it to hell också. Då går jag in. Nu kommer det bli drygt för er. 2 mil. Joel kommer dö. Ja, det känns som att jag kommer dö. Don't dead many exploits. Jag tror att tankar lite Joel stämmer. Ja, det är lugnt. Nej, spring Joel. Hejdå. Tyckte inte om det. Sprängs du under här? Måste bara vända mycket damage av mig egentligen. Ja, gör det faktiskt. Alltså min ult är en av de sämsta jag har sett. Vadå är det? För attack speed eller max till? Okej, det var inte den jag menade. Det är den andra. Righteous Fury-grejen. Nu fick jag ulti.